Hai cộng đồng. Vi fick en interrogation, det första vi gjorde, det var bra. Strid i trappa är aldrig lätt alltså. Där fick vi en till, Capital. Nej, Maverick var det väl vi fick där. Fan! Jag väntade mig inte att Capital skulle rusa ner där. Det var inte illa alltså. Ja, jag hänger på fuse då. Tango down. Compromise some fun. Tango down. Jag väntade med det där. Jag har blivit compromised. Det finns en där hade det ja. Tango down. I got downstairs, Rook. You don't need to cover this area. Main entrance, main entrance. Blackbeard. Okay, man. Tango down. The main entrance. That had to be cav. Right from the window. Okay, Ash B. Vi laddar om. En injure. Tango down, Ash. Köper oss lite tid där.